undra. Ja, precis. Det är det inte bättre att de undrar varför har hon en vit handske? Man tar ju konst med vit handske. Folk ser, man behöver inte berätta om allting, eller hur? Här har jag en bok om konstnärer och deras ateljéer. Här har vi Klara, titta. Där är Klara och då ser man hennes bizarra, fantastiska skulpturer. Jag tar mitt kaffe, jag tar bara en liten, dricker lite kaffe. Och vi har, det här är ju inget ställe för när folk bara kör förbi och ska stanna och fråga om vi har rum. Utan man har ju bokat i förväg. Jag brukar säga att folk är utvalda. Det är klart att Arthotel signalerar och då förväntar man sig att det finns konst. Eller hur? Man måste ju vara ärlig och trovärdig i varför heter det Arthotel. Jag har ju byggt upp Arthotel mer som en totalupplevelse. Det är också konst, det är form, det är möbler. Det finns allting är ju handplockat. Böckerna berättar om Norrbottens, Tornedalens historia. Om konstnärerna, arkitektur, historia. Så det är ju en totalupplevelse. Det är en slags skönhetsupplevelse kan man säga. Ska vi gå upp och titta? Sen har vi självklart en kikare. Så att man kan se över till Finland här. På Arthotel så behöver man ju inte vistas i rummen direkt. Det är inte så att man sitter på sitt rum. Utan då är man ju i hela huset. Så att man sitter där nere eller så går man upp och lägger sig. Bänkar, dörrar, fönster. Allting är handgjort. Och hela huset är faktiskt isolerat också i så här miljövänligt material. Så det finns inte spånskiva, det finns inte så här mineralull eller så. Utan det är riktigt behagliga material som gör att man andas bra. Så luften är väldigt fin. Men här är ganska fint trä. Det växer lönn. Det är en stor fin lönn. Till hösten är den ju så fantastiskt fin. Och sen har vi syrenen där bakom. Och sen lilla stugan. Där, vi kallar den för Gigi-stuga. För att jag har flera år i rad har jag fågelskådare som kommer hit. Det är sjunde året vi hade nu. Och där är, det brukar Gigi övernatta, så vi kallar det Gigis holk. Hon är professionell fågelguide. Och sen har vi bastun. Det är självklart, i Tornedalen måste man ha en bastu. Det är ett hus för två personer. Jag kallar det för ett honeymoonhus. Det är fint. Det är väldigt trivsamt litet hus för två personer. Jag är väldigt rädd om vår unika bymiljö. Jag tycker att den är långsiktig. Det är det som är kärnan i Arthotel. Men det är också för mig viktigt att visa på kraften i människornas egen kultur. Det är en identitet som du aldrig kan ta bort från en människa. Den har med språk och liv och leverne att göra, traditioner som är väldigt unika och specifika. Och de tycker jag är viktiga. Det var den här sagolikt vackra vyn som gjorde att jag köpte det här huset. Jag älskar korgar. Jag är helt tokig i korgar.